Hej och välkommen till Vepars Garage. Idag ska vi byta ut den här tråkiga originalvingen till den här. Och vill du se hur man gör det, då ska du fortsätta titta på den här videon. Vingen den kan du såklart köpa på vparts.se. Nu kör vi igång. Så det man gör då, det är att man byter ut hela den här övre delen på bagageluckan istället för att limma eller montera någonting ovanpå. Därför ska vi ta bort den här då, och det gör vi från insidan av bagageluckan. Så om vi öppnar upp här så har vi den här panelen då som ska bort. Och den här sitter klipsad då, och den drar du då bara rakt ut. Och sedan kan vi börja med att lossa på det här kontaktstycket. Och då sitter en spärr här på utsidan som trycker in och sen drar ut då. Så då har vi även den här då, som behöver lossa på. Och då sitter det som en spärr på den här sidan då. Man får skjuta in. Och då har vi fått loss den där. Då kan vi dela på. Det här är ju till spolningen då, som sitter i vingen. Det även dela på där. Och då passar vi på även att trycka in den här då. Upp den här lilla vita genomföringen. Den har tyvärr gått sönder på våran. Det är även bra att veta att vi har ju haft löst den här vingen för att testa den nya då, så allting sitter ju inte riktigt lika hårt på den här som det gör första gången man lossar. Men här trycker jag i alla fall upp. Den är ju låst liksom, gummidelen här då. Så jag trycker upp den så att den är lös. Och sen kan vi gå vidare hit. Och här har vi då bromsljuset som sitter i vingen. Då behöver vi också lossa kontakten. Den har varit lite kinkig och få loss. Släppa på den här då, en 10 mm. Då kan man få loss den här lite grann och så kommer man åt så man kan dra ut den. Få lite bättre tag. Och så släpper vi på låsningen där den ligger i. Och så även petar in den här då. Gummi-genomföringen sitter då. Petar upp den. Och när det är gjort då ska vi släppa på möttrarna. Och då är det bara att skruva bort dem. Det är en 10 mm möttrar. Då kan man dra ner luckan lite grann här då. Och för att inte möttrarna ska ramla ner i luckan. Så då är vi klara att lyfta av vingen. Och det som är bra att veta här då, är att en del sitter med lite dubbelhäftande tejp. Och den även sitter klipsad då. Så att man får ta tag där man kommer åt och så dra upp den då, rakt upp. Och jag påminner igen om att den här har varit lös. Att dubbelhäftande tejpen sitter knappt någonting. Och det är klart, och då kan vi gå till bänken och flytta över de delarna vi ska flytta över. Och vi kan börja med att ta bort bromsljuset. Och det sitter ju på 2 stycken möttrar här innanför, 8 mm på varsin sida. Och då är det en smart idé att ställa upp vingen så här då, så att den inte tappar möttern. Så där, de sparar vi. Vill man ska man ju byta ut det här. Det säljer vi i webbshoppen. Vi har lite små sprickor och repor på vårat så vi kommer byta ut till ett nytt då. Då kan vi börja med den här genomföringen. Som du kan se här så saknas det ju en bit. Så här ska den ju se ut. Ha en liten slangbit även här och de här övergången. Tyvärr har den gått av på våran så vi har köpt en ny. Jag vet inte hur jättevanligt det här kommer vara, men de här finns också att köpa i webbshoppen och själva genomföringen då. Som ni ser så låser inte den här då, men den låser på den nya vingen. Så jag vet inte om det är någonting som har gått sönder på själva vingen då. Men för att lossa den då så sitter det låsning ytterst här. Så man skjuter fram den då. Och för att den ska släppa då. Och då får man loss den. Ta ut den lite grann. Slangen bara på. Tryckt på den här då. Den ska vi spara. Ska vi även dra ut den här slangbiten här då. Den ska vi också spara. Och här har vi en kabel då som går till en liten plåtbit som sitter innanför. Det har någonting med radion att göra. Om det är någon slags störningsfilter eller om det faktiskt är en antenn vågar jag inte svara på. Men den här ska vi också flytta över då. Så vi kommer klippa den ungefär. Här tror jag blir bra. Kan vi ta bort den där. Så ska vi ta loss själva plåtblecket innanför här då. Och där är det så att de här vingarna är bara inskjuten här. Det man ska tänka på här är att den är inskjuten här, men den är limmad i nederkant här. Så det går att dela på den här då, om man gör det försiktigt. Så kan man få ut den där kanten. Släpper den väl inte riktigt så här mycket då, utan den sitter väl förmodligen fast här på era då. Och det gör då så att man kan komma in och peta loss det här plåtblecket då som sitter på insidan här. Så där, då är vi klara med den här biten. Så då har vi den lilla antennbiten då.
Så att, den har vi gjort en plats för här. Vi har även tänkt att den ska borras eller skruvas fast. Men jag har ingen skruv som är tillräckligt, ja, jag vet ju inte hur tjock vingen är. Så jag tänker sätta fast den med dubbelhäftad tejp. Rengöra lite först med IPA här. Och den här dubbelhäftad tejpen säljer vi också såklart i webbshoppen. Det är en ganska lång stor rulle så den kostar ju lite. Men det är riktigt bra. Bort skyddet där på tejpen. Så kan vi sätta fast den. Och så trär vi igenom kabeln här då, genom den här genomföringen. Så skala och sätta ihop det med kontaktstyckesdelen då. Och medan det där kyler lite så kan vi trä igenom slangen här då. Med en stycke på den änden. Så där sätter vi fast ihop de här igen. Och då kan vi göra klart med bromsljuset. Som sagt, vi har bytt till ett fräscht nytt bromsljus. Så där då kan vi förbereda på bakluckan här då, och då ska vi såklart bort med den resterande tejpen, om det är någon tejp kvar här. Eftersom vi inte använder clips då, så kommer vi behöva täta hålen där clipsen ska sitta. Och då medföljer det en tejp som du sätter där. Jag har inte exakt den tejpen, men jag har lite annan tejp som jag kommer använda här då i videon. Men det medföljer så man kan klippa isär då och täcka över de här hålen. Och det är ju dels den här översta raden som det sitter clips i, och även den i mitten här då. Sen sitter det ju skruv då på den nedre raden här då, där, här och här borta. Sen kommer ju spolningen in genom det här hålet, bromsljuset då i den här. Så att vi ska täcka de här hålen med tejp så att det inte rinner in vatten. Och sen är vi klara då att montera vingen här. Så där då har vi tätat alla hålen som clipsen sitter i då. Det är ju hela övre raden och så även den här nere då i mitten. Så då är det dags att få på dubbelhäftad tejpen då. Och den kommer ju sitta i en remsa längst upp här. Så vi ska ta och rengöra först med lite IPA. Så att det blir helt rent från fetter och andra saker då, så att den fäster ordentligt tejpen. Så där då är det dags att sätta på vingen då. Och här då är det viktigt att man inte klämmer fast den helt direkt. Du kommer behöva justera lite när du har lagt ner vingen. Och så när man kommer in här då så har du, eftersom vi inte har tryckt fast vingen helt då, så har man lite justermån så man kan få in hålen. Så att de linar upp överallt. Kan man dra igenom de här kablarna och genomföringarna då ska täta mot bakluckan. Vi är nöjd där. Kan vi dra fast den med medföljande skruvar då. Koppla in bromsljuset här igen då. Så drar vi fast motståndet eller vad det kan vara till bromsljuset igen, eftersom vi hade löst det. Och så den här lilla antennen som jag flyttar på. Såklart spolningen. Så in i låsningen där. Och så tillbaka med panelen här då. Så där har vi fått vingen på plats. En riktigt snygg uppgradering. Den här vingen den köper du såklart på vparts.se. Tack för att du tittade.
Ha en bra dag!